Hello and welcome Tobacco. Vi ska nu sätta igång att prata om riskhantering. Vi har ju kikat på vår riskanalys och kom fram till att det finns ju en del saker som vi behöver göra. Och vi fortsätter den resan genom att prata om riskhantering. Den process som vi kan tänkas följa vad det gäller riskhantering består lite förenklat av fyra olika steg. Vi börjar med att göra en nulägesanalys och i nulägesanalysen så inventerar vi helt enkelt verksamheten. Vad har vår verksamhet för åtaganden? Vad har vi för beroende? Vad har vi för tillgångar? De här tillgångarna som vi hanterar här kan vara de produkter vi har, vad har vi för tjänster och så vidare. Vad har vi för fysiska anläggningar, personal, vad har vi för tillgångar helt enkelt. Och vi tittar efter hur ser tillgängligheten ut, hur länge kan vi vara utan olika delar, hur lång tid kan till exempel huvudförsäljningssajten ligga nere och hur lång tid kan den här skrivaren som står i en dammig del av källaren, hur länge kan den vara nere? Vi gör en inventering av hur nuläget ser ut. Nästa steg är att göra en riskidentifiering. I riskidentifieringen så tittar vi på organisationen. Vad är det för saker och ting som vi har för risker med olika delar av det här? Vår riskidentifiering ger oss en riskanalys och den här riskanalysen där saknar vi, eller där pratar vi om saker som ofta saknar statistiskt underlag så att säga. Vi pratar om hög sannolikhet och medel och låg sannolikhet. Vi tittar på vad är det för saker, om saker och ting går fel, vad är det som händer när saker och ting går fel? Och sista steget är det som vi ska prata om kanske framförallt nu, nämligen riskhantering. Det är där vi lägger fokuset just nu. Hur gör vi för att lösa de här olika sakerna? Så det här är processen som vi går igenom och som de flesta processer så börjar den här också från början. Vi börjar med vår nulägesanalys helt enkelt. Så vad är det för saker och ting gällande vår nulägesanalys som vi behöver titta på? Vad är verksamheten liksom beroende av för att vi ska kunna uppfylla de här åtaganden som verksamheten har? Vi behöver inventera tillgångarna vi har. Prioritera områden som är viktiga. Vi behöver ta reda på vilka beroenden har vi. Vad har vi för interna och externa beroende? Vad har vi för reservlösningar och så vidare? Värderingar och regelverk behöver vi titta upp. Det här kan gälla lagar och regler som styr verksamheten. Det kan även vara värderingar som dominerar verksamheten. Värderingar som dominerar samhället som vi lever i, så att säga. Vi behöver ha personal. I vilken omfattning behöver vi kompetent personal och i vilka delar av organisationen behöver vi viss personal? Ingen organisation fungerar ju som bekant utan personal. Och den här personalen som vi har, vilka kompetenser är vi ute efter på vilka områden? Vi behöver se till vår infrastruktur. De här infrastrukturella sakerna handlar väldigt mycket om elnät, telefonnät, datakommunikationsnät. Det kan även innehålla infrastruktursaker som vatten och avlopp exempelvis. Naturligtvis helt beroende på vad det är för bolag som vi försöker att bedriva helt enkelt. Vatten och avlopp ska man definitivt inte underskatta. Även om vi jobbar på en webbyrå så kommer vi definitivt att behöva
WC även där så att säga. Utan WC blir det en väldigt konstig situation på jobbet skulle jag gissa på. Så det där är någonting som vi kan behöva tänka över också. Vi använder naturligtvis flertalet olika system. Vissa av de här systemen är väldigt verksamhetsnära. De här verksamhetsnära systemen, det är de som vi själva kan liksom bestämma över hur de ska fungera och så vidare. Det kan vara system som styr och reglersystem exempelvis för att hantera olika delar av organisationen. Larmsystem och deployment-system för olika typer av operativsystem och alla sådana där verksamhetsnära system som bygger till att se till att verksamheten fungerar. Vi har kapital, insatsvaror, insatstjänster och det är då det kapital och de här varorna som verksamheten i sig förbrukar eller behöver för att kunna helt enkelt fungera. Lokaler är en sån här viktig sak där. Utan lokaler så kan vi normalt sett inte bedriva hemskt mycket verksamhet. Slutligen information, den informationen som är bra att ha för att kunna bedriva verksamheten. Det kan vara intern information eller extern information. Det kan vara nyhetsrapporteringar, väderprognoser till inkomstuppgifter och mycket, mycket annat. Så att göra en nulägesanalys som då spaltar upp olika tillgångar och beroenden mellan tillgångar, det är en sån här grej som vi behöver ha med oss helt sonika. Nästa del blir att titta på de olika riskkategorier som finns. Risker, det kan ju finnas många olika risker. Det kan vara väderbetingande risker och så vidare. Att kunna identifiera de här riskerna och att kanske framförallt kategorisera de här riskerna. Det är en bra grej. Så länge du har gjort kategorier för dina risker så blir det mycket, mycket lättare att om du hittar på eller kommer på en tänkbar risk, om du identifierar en risk, om du har kategorier som risker kan tänkas landa inom så blir det mycket lättare att hantera själva dokumentationen runt de här riskerna. Det är en bra grej att kategorisera riskerna, att hitta på olika typer av risker och att placera de risker som du kommer på i olika kategorier. Det är en bra sak att kunna göra. De här kategorierna hjälper dig helt sonika att sortera olika saker som kan tänkas hända. Det kan vara så att vissa risker gör att vi inte kan utföra det som vi vill utföra och vissa risker kan vara så att de helt enkelt är underdimensionerade och vi behöver skala upp de här. De här riskerna som vi identifierar, de måste nödvändigtvis inte vara direkt kopplade till verksamheten. De kan ju vara indirekta risker också. Det kan vara en risk som i sin tur triggar igång en annan risk och den här andra risken kan vara någonting som är viktigt för mig så att säga. De här kategorierna som du skapar, de kan vara ganska allmänna också men beroende på det perspektiv som vi så att säga begrundar så kan det då vara olika aspekter som vi behöver ta hänsyn till när vi har definierat de här olika riskerna och kategoriserat riskerna. Det där leder oss till nästa steg. Nästa steg är att göra en riskanalys. Hur påverkas våran verksamhet om de här identifierade riskerna faktiskt blir verklighet? Så det som vi har gjort än så länge det är att vi har identifierat alla tillgångar som vi har. Vi har identifierat de kritiska beroenden som vi har och vi har förutsatt si och så många stycken negativa händelser. Och det vi behöver fundera på nu är
hur påverkar de här händelserna min organisation? Det leder oss fram till, ni gissade helt rätt, vår riskhantering. Riskhantering handlar om den förmåga vi har för att helt sonika hantera de olika risker som vi har kunnat identifiera, höra och häpna. De här förmågorna och den här riskhanteringen som vi har framför oss handlar ju om att börja med att förebygga saker och ting. Första varvet i den här snurran blir att förebygga saker och ting. Att förutse vad som skulle kunna tänkas hindra, att förhindra det, förbjuda, eliminera, påverka, att tänka igenom saker i förväg så att saker och ting inte, så att sannolikheten för att saker och ting ska gå fel blir så liten som möjligt, så att säga. Vi kommer fram till nästa punkt, motstå. Hur kan vi definiera olika typer av skydd för att hjälpa oss i vårt förebyggande arbete? Vad finns det för tekniker och vad finns det för rutiner som vi skulle kunna tänkas använda oss av för att på så mycket som möjligt kunna motstå olika typer av saker, olika risker som skulle kunna tänkas inträffa? Hur dimensionerar vi någonting för att kunna hantera även när saker går fel? Det leder oss in på vår hantera-bit här. Hantera-biten är ganska generell av naturen. Det var ett lustigt ord. Att hantera saker som faktiskt ändå går fel. Hur har vi backup-lösningar? Hur löser vi saker och ting när saker och ting har gått fel? Hur har vi reservplaner för när saker har gått fel? Att på förhand kunna specificera upp så mycket som möjligt av saker som kan gå fel och ha en plan för hur vi hanterar det. Det låter som ett bra säkerhetsarbete. Nästa steg, återställa. Glöm inte det. Att ha en backup av sin data är bra, men att kunna hantera sin backup är ännu bättre. Det har hänt alldeles för många gånger att organisationer har backup-system för att ta hand om sin data, att kunna, när saker och ting går fel, att man har backuper av sin data. Däremot så kanske backup-systemet är trasigt, kanske backuppar systemet till i ett format som man inte kan läsa. Det finns många företag tyvärr som har haft backup-system fullt fungerande i 5 år, men inte vet om att det den har tagit backup på under de här 5 åren är någonting helt oviktigt. Kanske har den inte ens tagit backup, den kanske bara har stått i något rum och gjort backup av ingenting, så att säga. En bra poäng med att testa säkerheten är att kunna återställa datan. Att låtsas att man har ett haveri så att man ur en låtsas haveri kan ta sig till startpunkten igen. Det tycker jag låter som en jättebra plan. Lita inte på att de backupperna du har bara funkar på grund av, så att säga. Testa även så att dina backup-lösningar fungerar. Testa det genom att storskaligt helt enkelt simulera ett haveri och se vad som händer när du försöker återskapa din verksamhet utifrån dina backupper. Förutsätt att saker och ting, vad som helst, kan gå fel när som helst. Men du ska alltid kunna ta dig ur den situationen. Du ska klara ett haveri. Det är en grundpoäng vad det gäller all riskhantering och sårbarhetsanalysarbete. I själva utvecklingsarbetet av ett system ingår naturligtvis säkerhet. När vi utvecklar någonting, när vi handleder eller när vi leder ett arbete på det stora hela,
Se till att riskanalysen är en del av allt vad systemutveckling heter. Se till att säkerhetstänk är en del av det arbete som du faktiskt gör när du utvecklar ett system. Ha säkerheten i bakhuvudet, ha reservplanen i bakhuvudet under själva utvecklingen och framtagandet av ett system. Om säkerheten är en del av produkten så slipper man nämligen lägga på säkerheten som ett lapptäcke i efterhand så att säga. Så låt säkerhetsarbetet vara en del av utvecklingsprocessen. Det förenklar saker och ting en hel del när saker och ting går fel. Och är det något vi har lärt oss så är det att saker faktiskt går fel ibland. Först så, vad ska man säga, första generationen av den här riskanalysen när man gör en systemutveckling var exempelvis checklister. Det var någonting som man använde väldigt mycket för, så att säga, att man checkade av saker och ting. Andra generationen av säkerhetstänk vad det gäller utvecklingsarbete är att göra riskanalyser under tiden som man faktiskt utvecklar en produkt. Den här andra generationen är den som vi lever i just nu. Och det vi vill åstadkomma, det vi hoppas på i framtiden, är att vi har den här riskanalysen som en integrerad normal del av utvecklingen och framtagandet av ett system. Att komma till tredje generationen är någonting som jag hoppas att vi snart gör, och jag känner att vågskålen börjar komma in i den här kanten, i alla fall i många organisationer, att riskanalys och säkerhetstänk blir en del av framtagandet av programvara. Det finns naturligtvis en hel del föregångare inom området. Det finns vissa system som tas fram för att vara så säkra som möjligt. Om vi tar ett exempel, nya generationer av Windows till exempel, bara för att ta något, eller nya generationer av operativsystem överlag, där är säkerhetsarkitekturen en del av utvecklingsarbetet, så där har många programvarutillverkare en hel del att lära sig helt enkelt. Säkerhetsarkitekturen är en del av organisationen där. När du tillverkar ett system så är säkerheten någonting som ligger med dig själv i utvecklingen av ett system. Det gör det att du behöver inte klistra så mycket efter du är färdig. Det mesta är faktiskt färdigt när produkten är färdig. Så tredje generationen av säker utvecklingsarbete är när säkerhetstänket är en integrerad del av själva framtagandet av produkten. Och fler landar i det här rosa, lätt fluffiga molnet som den typen av system kategoriseras inom. Tack för mig än så länge, så fortsätter jag med en liten stund och pratar om riskanalyser.